Hej och välkomna till Fornäsare C. En ny serie filmer. Idag tänkte jag ta tag lite grann i min Serpent Cobra Truggy. Den här bilen har jag haft ganska länge faktiskt. Jag hade förmånen att testa en likadan Truggy från Netto RC för några år sedan. Som jag lämnade tillbaka sen. Och i samband med det så köpte jag det här som är var ett rullande chassi. Alltså ingen el i. Sen har det här stått. Jag tänkte att jag skulle sälja den någon gång, men nu är jag glad att jag behöll den faktiskt, för att när jag kör Serpent på de andra på buggybilarna så är det lite kul att ha den här truggen också. Det är en del gemensamma delar. Mest smådelar faktiskt, men ändå som man kan ha gemensamt. Det här är också en RTR-version. Givetvis är den större och bredare, precis som en Truggy. Men vissa saker är samma på dem, har jag märkt. Det kommer att åka i ESC:t från RTR-buggybilarna, SRX8-bilarna som vi tog ut. Och det kommer bli en Rocket 2000 KV-sensormotor i den här. Det satt ett originalservo där. Jag tror att jag testar det. Jag har för mig att det inte var så dåligt i den truggen jag testade från Netto RC. Det var helt okej. Så att det får sitta kvar till att börja med i alla fall. Köpt lite sådana mudguards. Vingen ska bytas. Den är trasig. Jag kommer plocka ner och kolla över diffarna. Jag kommer köra, tror jag, 10 000 fram, 10 i mitten, 7 bak. Det är tanken att den här ska gå på bana. Och jag kommer faktiskt för första gången stoppa i den här mottagare och köra med den här FlySky Nobelradion. Den var, som ni ser, i väldigt fint skick, så den var inte mycket använd, men jag kommer plocka ner den ändå och kolla över den lite. Byta lite lager om det behövs och sådär, kika, lite rostiga skruvar och så, byta ut. Så det kommer nog bli kul. Orange kaross, samma som buggybilarna där. Tyvärr sprucken här, men jag ska försöka laga till den lite. Köra med den här, sen har jag faktiskt köpt den. Truggy kaross, en ny kaross till den SRX8 truggen. Jag tror att jag ska få den att passa på den här, vi får se. Men jag börjar med den här karossen, tror jag i alla fall. Ja, det var väl de däcken kommer det förmodligen inledningsvis bli en av mina favoritdäck. Louise T-Roc funkar väldigt bra på många bilar. Speciellt Truggy, där man inte vill ha de här stora monster Creighton, arma Creighton storleken på däcken, utan lite mer Truggy däck då. Så de däcken tror jag det kommer bli. Ja, jag kör lite under resans gång så att säga. Så, då ska vi fylla på lite olja, eller kolla diffarna och fylla på lite olja, eller byta olja kan man väl säga. Det blir, nu har jag inte framdiffen ute här, men framdiffen kommer få 10 000. Mellandiffen som är här 10 000 och den bakre 7 000. Så vi ska se hur de ser ut. Som ni ser så är de ju väldigt fina här. Det är knappt att den här bilen är körd faktiskt. Oljan i var rätt så mörk faktiskt, så den här ska vi ju såklart fylla på med ny fräsch. Packningen gick sönder lite här, men det har jag beställt nya. Så det kommer från Netto RC nästa vecka. Annars så ser dreven bra ut, tycker jag. Inget slitet så. Så det blir nog bra det här. Ganska så små drev faktiskt mot många andra diffar, 1.8 diffar jag har haft i alla fall. Det här är ju den äldre typen av diff också, tror jag. Jag tror att på de nya bilarna är det lite annorlunda. Inga brickor här uppe och så som det brukar vara. Eller kan vara.
Men jag ska kika manualen för säkerhets skull, men jag tror att det inte behövs vara något där. Det ser ju jättefint ut, bara med lite ny fräsch olja så blir det nog kanon. Syns att det är bra kvalitet på såna här delar också. För att få loss den där när den sitter där nere så brukar jag bara böja till toppen så på en pincett heter den. Och liksom så man kommer ner bakom där och sen kan ta upp den. Då brukar det funka rätt så bra att få loss den. Där hittar jag faktiskt ett nytt hus och det var det med en packning, så då använder vi den så länge. Se hur de andra packningarna ser ut, men som sagt, det är beställt nya packningar från Netto RC, så det kommer till nästa vecka, inte annat. Mugen diff packningar funkar perfekt faktiskt i. Jag hittade som sagt den där Serpent, men den var bara ramlade sönder, det var en gammal. Och jag kollade de nya Serpent-diffarna, men den var för stor. Men jag hittade faktiskt, jag trodde jag hade sålt av och skickat med alla mina mugendelar. Men jag hittade en påse med sådana diff-gasket till mugen som jag hade tidigare. Och de passar perfekt där i. Så då kör vi på det helt enkelt. Jag har tidigare fyllt upp diffolja här. Så att den, jag vet inte vad det heter, det drevet på den. Och satt dit den. Men jag har sett lite filmer, bland annat på Adam Drake, där han bygger diffar för mugens bilar. Och då brukar han göra så att han har det drevet på där redan. Och sen fyller upp med olja. Nu ser de diffarna lite annorlunda ut, men jag tänkte att jag skulle prova det på det här faktiskt. Och fylla upp och trycka dit den så som den ser ut där. Vi får se hur det funkar. Viktigt är att man låter det sjunka ner. Den här 7000 är ju inte så seg. Men att man låter det liksom komma ner till botten. Och jag brukar alltid dra lite för att få ner det i hela diffen så att säga. Mitt diffen såg också fin ut inuti. Så att vi häller i lite ny olja där bara och fortsätter med den. Känns helt fantastiska. Det är liksom, ja, det är kuggar. Ja, känns jättebra. Perfekt. Och den också. Otroligt fin känsla. Och som alltid när man drar fast de här så korsdrar man. Som man sätter på däcket på en bil. Så får man gå runt några gånger så här och känna så att det sitter ordentligt. Man ska ju inte dra för kung och fosterland så att det går sönder, men det ska ju sitta ordentligt. Jag brukar känna en gång till så här. Det är ju liksom packningen som ska agera packning så att säga, så man ska ju inte dra sönder den, men det ska ju bli tätt och bra. Och jag kör faktiskt mestadels med de här fastet mejslarna från Netto RC. Jag körde mycket MIP innan, men jag vet inte, jag är vant med de här nu. Jag tycker de funkar riktigt bra. Så. Är det bara främre som jag ska göra sen där också, men det skippar vi på film. Hinchpin-hållarna bak fick jag knappt ut. De hade liksom rostat här, fastnat i plasten. Det här är ganska enkelt att åtgärda. Jag brukar göra så att jag sätter dem bara i en borrmaskin så och stålull och slipar av det här. Så det blir en fin och blank yta. Så
så funkar det bättre. Så, i med den, blöter upp lite stålull. Så funkar det bättre. Den var väldigt rostig på konstiga ställen. Här inuti är det rost och mycket skruvar har rostat lite. Så att, men den här vill jag inte plocka bort, utan då gör jag bara så här att jag kör på lite W40 här. Förhindrar jag att det blir rost igen och tar bort den ytrosten som är. Den där är okej, bakre. Den andra var väldigt, väldigt seg. Då visade det sig att den var böjd. Så den får vi beställa. Eller banka ut, jag får se om jag får den bra, annars får jag beställa ny. Alltid spännande att renovera bilar. Ja, det har varit helt okej. Det får funka så. Det tycker jag låter lite skumt, så det tar vi så här och kollar kullagren på ett väldigt smidigt sätt att få loss. Här sitter ju en skruv där, så går den sprint emellan genom här. Sätter man en sån 17-nyckel över den och ser till att den där är i botten, så funkar det väldigt lätt och lossa den. Och sen peta ut den där. Så. Tips. De har rostat lite grann där inne. Så de var lite svåra att få loss. Men jag sprutade lite WD-40 där. Får vi se om det löser det. Den satt verkligen helt sjukt hårt alltså. Det har väl rostat ihop lite grann här. Så jag fick helt enkelt ta den ganska lämplig storlek där. Och sen slå lite med en hammare. Så ser ni att den kommer där, va? Men ja, det är bra med tajt passform så, men... Det är jobbigt när det blir lite rost där, men det är ju återigen, man måste underhålla grejerna. Tidigare ägare har ju inte varit så noga med det tydligen. Även att inte bilen är sliten, så har den kört i blött och inte underhållt den, då blir det så här. Men det löser vi. Ja, det där var på riktigt bland det sjukaste jag varit med om faktiskt. Det satt så otroligt hårt. Men nu är det rengjort. Jag har kört stålull här. Så nu så ska de passa bra. Kör på lite WD-40. Ja. Jägarns var den satt alltså. Jag fick ta ett borr faktiskt. Den där var lite för liten, så att jag tog ett borr och satte där uppe och sen slog ner. Men nu är det loss. Men jag tänker att vi stannar där för den här filmen. De blir lite långa annars. Det här vart del 1 i alla fall. Så återkommer vi sen med del 2. Ha det gött. Hej.